Igår fick vi stekt gröt. Det tar sig. Undrar vad vi får för gröt imorgon. Vidbränd kanske. Du ska vara tacksam över att få något att äta. Tacksam, det ska man då alltid vara. Just det, Anna. Gunnar. I Jesu namn till bords vi gå. Välsigna Gud en gröt mat vi få. Amen. Rasmus, du kommer för sent som vanligt. Du vet vad jag tycker om barn som kommer för sent. Gå och sätt dig på din plats. Barn, i eftermiddag kommer ett herrskap som ska välja ut ett barn åt sig. Det vore ju roligt om ni skötte er, så man slapp skämmas för er. Vilken som kommer? Han är handlare och har en stor och präktig handelsbod. Du Rasmus, han är handlare med massor av korv och karameller och inga barn. Tänk om de vill ha mig. Inbillar inget. De tar alltid flickor med lockigt hår. Jag tror inte att det finns någon som vill ha en pojke med rakt hår. Jag har ju sagt att de bara tar flickor med lockigt hår. Jag som så gärna skulle vilja vara en handelsbod. Du och jag kunde sköta karamellavdelningen till exempel. Gå skrubbare. Jag för min del, jag skiter i att tvätta mig. Det är inte lön. Ja, men du vet ju att det kommer fint folk idag. Tror att de ska gå och kika med öronen, va? Så rena ni i öronen, den här pojken. En sån måste vi ha. Nej, jag skiter i att tvätta mig jag med. Jag tänker tvätta mig i alla fall. Ja, visst ja. Nu ska jag bli chef i karamellavdelningen. Jag ska hjälpa dig. Inte blev det väl arg? Nej, men jag ska ge igen. Rasmus! Ja, jag hade tid med dig nu. Men vi ska talas vid senare. Det kan du lita på. Vad stryk han kommer få. Ja. Knäpp knappen, Elof. Det ska man då alltid behöva skämmas för. Rasmus, var har du varit? På dass. Jaså du, du heter Rasmus du. Bra på dig du. Goddag. Tänk om du skulle bocka när du hälsar. Tack. Varsågod.
sa du nu då? Tar de inte flickor med lockigt hår kanske? Skulle ta reda på dina föräldrar själv. Nu har jag bestämt mig. Jag rymmer i natt. Kan inte du följa med? Vad ska du rymma för? Jag är trött på det här gamla barnhemmet. Stick då, men jag följer inte med. Tänker du sitta där det börjar växa mossa på det, va? Det kan vi prata om när du kommer tillbaka. Jag kommer aldrig tillbaka. Men vem ska jag vara med då? Men Gunnar, du kan väl följa med? Gunnar. Hörru Albin, är det sant att du är prins av blodet? Berätta! Ja, jag är prins av blodet. Jag var ett litet vackert barn vart jag bortrövad. Men när jag blir stor ska jag ta reda på min far. Han är rik. Alla som har varit snälla mot mig ska få mycket saker. Vad tänker du göra till mig då? Du Peter ska få en ångmaskin. Alla som har varit snälla mot mig ska få mycket saker. Och jag då? Varför jag? Du ska få tennsoldater, kanske. Vad tänker du göra till mig då? Gunnar. Nej, jag vågar inte. Och natt och dag. Och allra värst är månarna. Känna moss. Varför ser du så rädd ut? Tror du jag är ett barn?
är du för en prick? Rasmus. Rasmus. Har du rymt hemifrån? Inte hemifrån. Kom hit. Få titta på det. Ja, kom då. Jag äter inte barn, har jag sagt. Nej, då ska jag vara jävligt hungrig. Har farbror rymt hemifrån? Farbror am inte, Oskar heter jag. Paradisets luffare och Guds rätte gök, det är jag det. Visst har jag rymt hemifrån, det stämmer det. Varför är Oskar Guds rättegök? Ja, någon ska väl vara det. Vår herre ville väl att det skulle finnas luffare. Annars hade han ju inte gjort några. Ja, du äter väl bara välling med russin på morgonen. Vanlig enkel korvmacka, det vill du inte ha, inte va? Jo tack, om Oskar har så räcker. För all del. Alla bondkärringar är inte snåla. Hon som gav mig den här hade nog på känn att jag skulle träffa dig. Oskar mister handklaver när han går på luffen. Ja, visst. Annars fick man ju svälta ihjäl. Jag spelar för folk förstår du. Sorgeliga saker hända än i våra dagar minsann. Och då gråter kärringarna så det skvalar. Och så får jag en slant. Oskar, jag skulle också vilja vara bli en sån där paradisluffare och gå omkring och sjunga. Sådana som du ska inte gå på luffen. De ska vara hemma hos far och mor. Jag har ingen far och mor, jag bara letar. Letar efter vad då? De som vill ha mig. Ja, du kanske hittar någon. Leta på du. Adjö med dig lille pojk. Oskar, kanske jag får följa med dig på luffen bara medan jag letar? Nej, jag kan inte ha med mig en barnunge, lille pojk. Snälla Oskar. Nej. Var kommer du ifrån egentligen? Barnhemmet. Västerhaga. Men jag vill inte dit igen. Varför rymde du då? Hade du gjort något? Va? Som inte var bra? Du hade inte knyckt något, va? Jo. Jaha. Ja, så du är den sorten. Om man knycker något när man går på luffen, förstår du, då är det klipp. Kommer länsman och tar den. Innan man hinner snyta sig. Nej, hej med dig då. Vad var det du knyckte då? En skorpa! En skorpa! En sån stråtrövare och bandit. Kan man inte vara en sån där gök i alla fall? Det kan tänkas, det är så han som hade huvudet under armen.
Hejsan, jag är så innerligt glad så att jag kunde springa och ska kyssa en 20 flickor i en rad utan att tappa andan. Hejsan, jag är så innerligt kär, säg tösen får jag ta dig så här långt in i skogen jag dig nu bär där bara månen ser oss. Vad vacker hon är. En sån skulle man ha till mor. Jodå, det vore fint som snus det. Vid den klara rand av en lummig strand sjöng en björk ibland sina gröna visor. Och jag hörde då i hans gren därpå och då sjöng han en gång så. Tackar ödmjukast frun. Tack, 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 tack. Det här märket förstår du. Det är ifall det skulle komma någon annan luffare förbi här. Här finns inget att hämta. Det betyder det där. Nu är det sommar, nu är det solen, nu är det koskit i hagen. Och kärringskrälle sitter på en stol med fullt med kakor ut i magen. Kolitta, litta, tjolitta, lej, kom ska jag kasta koskit på dig. Tjolitta, litta, kolitta, lej, så att du tappar andan. Inga pengar blev det. Kanske ynklig kaka. Mager middag. Jag skulle vilja komma till några som var vackra och rika. Ja, vackra och rika. Jag hoppas du hittar någon snart. Du vill bli av med mig, va? Leander, ge den lille gossen en slant. Man ska vara snäll mot fattigt folk. Jag har inga småpengar. Ja, då får det bli en annan gång. En annan gång går det bättre. Så han som gjorde i byxorna. Stäng dörren! Det finns en gammal skjorta där, ta på dig den. Hungrig är jag också. Ja, du kunde ha stannat på barnhemmet då. Vad skulle du ut på vägarna att göra? Du vill bli av med mig, va? Du får säga till. Se till att inte elden slocknar nu. Sådana som du ska inte gå på luffen, har jag sagt. Vart ska du?
Amerika för att få lugn och ro. Jag är snart tillbaka. Har du snott dem? Snott? Ja, men du sa ju om man knycker när man går på luffen, då tar länsmannen innan man hinner snyta sig. Sa jag det? Vad klok jag är egentligen. Men jag kan ju inte låta små barn svälta för att jag är så klok. Eller för att det ska passa länsman. Den lille dumme manne, han skulle koka palt. Han sa till mannes granne att hela släkten svalt. Du stackars barn som kokar palt. Nu har vi paltar överallt, sa mor till lille manne som skulle koka palt. Ska du ha ett? Nej, musikens sköna toner fyller mig bättre än ägg. Så var det lilla Stina. Nej, det var det ej. Ty det var lilla Saga. Hon skulle natta Stig. Men Saga började klaga, ty Stig han släppte sig. Du lilla barn som nattar Stig, vid fisar får man vänja sig, sa mor till lilla Saga som skulle natta Stig. Jag orkar bara 2 ägg. Är det säkert det? Då kan vi ta det här. Nej, sådana som du skulle inte gå på luffen. Här kan du se en luffare med hatten check på sned. Här kan du se en luffare med hatten check på sned. Och bredvid denna luffare där sitter det en T. Och bredvid denna luffare där sitter det en till. Och denna lilla luffare han hänger bara med. Tack för kosten! Du, ska du köpa något? Va? Gillar du knäck? Om jag gillar knäck, det är klart alla människor gillar väl knäck, men jag har inga pengar. Det här då? Va, har man varit ihop med en miljonär här, va? Utan att veta om det? Får man sitta hos er? Va? Får du gå in då? Hej. Jaha, då ska man se vilken man ska ta av de där då. Du får ta allihop. Jag vill att du ska ta allihop. Nej, allihop. Nej, lagom korvar är bäst. En av dem där är. Oskar, jag tycker vi sparar de andra knäckarna. Mm. Just det. Det kan komma prövningar här i livet. Där det är bra att ha en knäck att suga på.
som tröst. Oskar! Vad man får se mycket när man inte går som vi. Stackars jäklar. De får harva hela dagarna. De måste ju muntras upp. I Eksjöstad på Ränneslätt där går en äkta bra polkett. Och lika så på Hultsfredslätt där dansar var eviga Fläckanet. Allitan, allalalo, allitan, allalalo, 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 allitan, allalalo. Körpodden av stadsmusik, den är så en kan bliva sjuk. Den låter som en trubbig kniv, allt på en rostig spik. Allitan, allalalo, allitan, allalalo, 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 allitan, allalalo. God dagen, frun. Hon har inte någon liten matbit åt mig och min luffarkompis här. Paradis-Oskar ut och går igen. Vad kommer han hit för? Han fick ju en hel köttfärs av mig för lite sen. Jo, men jag överlevde. Vad är det för en pojkvasker han har lagt sig till med? Åh, det är ett litet hedna barn som jag har tagit hand om. Vi är ute och letar efter ett kristet hem åt honom. Frun har inte använt den för någon liten rask hedning, inte. Hedning kan han vara själv. Nåja, om man klyver lite ved åt mig så ska det få lite mat sen. Hugga ved. Man kunde inte få dra en liten trudelutt istället. Mm? Tack, jag klarar mig bra utan trudelutt. Hugga ved. Kan man få titta på matsedeln innan man slår till? Ut med sig på vedbacken och tramsa inte nu. Så, du är med. Mm? Ut. Oj, oj, oj. Här har många luffare huggit före mig. Usch, vad det känns olustigt så fort jag kommer i närheten av en vedbacke. Du bestämt en riktig latoxe du, Oskar. Ja, nej. Det är bara det att jag är nöjd med så lite när det gäller arbete. Är det aldrig någon som har velat ge dig ett riktigt jobb? Jo, då, det har hänt på det tro. Men för det mesta så är folk väldigt snälla mot mig. Det är så här, förstår du, att när jag arbetar så arbetar jag något rent okristligt. Då hugger jag så vedträna bara yr i luften. Jädrar vad yr. Folk tar sig inte gå i närheten. Nej, jag är tvungen att sätta upp en skylt varning för flygande vedträn. Jo då. Så nog kan jag arbeta alltid. Det är här jag men. Det är bara det att jag är så anspråkslös när det gäller arbete. Men folk har ju fått för sig det. Att man ska arbeta jämt och ständigt. Det kan jag inte få in i min arma skalle. Det kunde inte jag heller få in i min arma skalle när jag var på Västerhaga. Nej, men försök få in det i din arma skalle nu då. Här har du yxan, varsågod. Sätt igång. Och hej och hå och jobba på. Det är mina tag. Den lille late Ottar, han skulle hugga ved. Men Ottar plocka kottar, det var bekvämare. Du lilla barn som hugger ved, som konstig ved du kommer med, sa mor till lille Ottar som skulle hugga ved. Oj, oj, oj. Slitsamt det här, frun. Men nu har frun ved så hon klarar sig 4-5 år. Iväg med det! Klass! Aj, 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 aj. Sill och varma potäter, det är mors bästa mat. Det. Ja, men fläsk är gott. Ja, fläsk.
Det är inte dumt det heller, farfar. Där är du alldeles för liten att gå på luffen, vet han, Oskar. Jo, men det ska inte dröja så länge heller. Om sanningen ska fram så är han på väg till sin far och mor. I Minnesota, i nordliga Amerika. Där är de rika som knösar. Ja, det vet ju fru. Och i Minnesota, där finns det fläsk. Farfar. Fläsk, det är gott. Oskar. Mm. När säger du till? Säg till, vadå? Jag inte får vara med dig längre. Jag kan ju inte lämna bort det om jag inte vet att du har någon att komma till. Va? Sitter du och skrattar åt? Va? Tänk, jag drömde i natt att jag hade en katt. Drömde i natt att jag hade en katt. Sitter du och diktar? Va? Vet du vad han åt, min katt? Sorkar hoppas jag. Nej, han åt bara sill och potatis. Här du. Sill och potatis heter inte katter inte. Jo, min katt gjorde det i alla fall. Tänk jag drömde i natt att jag hade. Tänk jag drömde i natt att jag hade en katt. Att... Och han åt bara sill och potäter. Det är nära på en visa. Ja, det är en visa, förstår du. Hör här. Tänk jag drömde i natt att jag hade en katt och han åt bara sill och potäter. Du får tro om du vill, men potäter och sill, det är just vad små kattungar äter. Åh, vad jag tycker om dig, Oskar. Ja, du sjunger rätt bra du också. Tänk jag drömde i natt att jag hade en katt och han vickade på rumpan i dansen. Du får tro om du vill, men det hör liksom till att små kattungar svänger på svansen. Tänk jag drömde i natt att jag hade en katt. Oj vad den kunde bita som fräsar. Du får tro om du vill, men just så gick det till när den rackaren bet av mig i näsan. Det finns så mycket pengar i världen. Det är avlöningspengar till alla arbetarna. Så det är så fint att räkna den där lilla nuppan. Pengar, det tycker jag om. Men jag har aldrig haft några. Nej, inte jag heller. Du, det finns folk som kan göra vad som helst för pengar. Men sånt får det inte bli, lova mig det.
Men vad nu då? Är det inte paradis, Oskar? Jajamän. Är du ute och går igen? Ja. Har du skaffat dig barn på gamla dagar? Ja, kan man säga. Fram och hälsa nu, Rasmus. Var inte rädd. Det är 7-8 det här. Och där ligger lusknäckaren. Och här har du Sommar-Jocke och Lillperkel. Och det här är en som jag inte har träffat förut. Rosasko Saramonski. Vandrar all världen kring och har sett bättre dagar. Ödmjuka tjänare. Vad heter den? Hon heter Vackra Klara. Aha. Hon har också sett bättre dagar. Men ännu så kan hon nog plocka upp ett litet lyckobrev åt dig, min vän. Då ska vi se. Ja. Varsågod. Varsågod. In herre. Ja, nu ska vi se du. Lille Pallervante. Om du har lyckan med dig eller ej. Vandra din väg med trygghet och frukta icke för kommande dagar. Prövningar komma, men dessa blir övergående. Lång blir din vandring och många grindar som spärrar livsvägen måste du öppna innan du når det mål som ödet har bestämt åt dig. Det finns många grindar att öppna. Står det inte att jag får den där katten jag drömt om? Katt. Jo, här står det ju. Här står. Och en katt får du också på din livsväg. Är du nöjd nu då? Kan du gå och lägga dig där borta? Jag måste ut ett tag först. Ja, har du rätt. Vi går ut och pissar tillsammans. Natten kommer. Har du sett, va? Har du sett på maken? Ska du se, det är något jävelskap på gång. Vad ska vi göra, Oskar? Vad i herrans namn? Se till att få hit länsman. Det var de för väl det då, så slipper vi bli inblandade. För är man luffare, förstår du, då ska man hålla sig på mils avstånd från landsfiskaler. Punkt är det. Nej, vi sticker. Fort som ögat. Aj, aj, aj. Ja, Andersson! Där är en! Är det du där? Va? Vad är det då? Det får du veta sen. Ligg still! Du ska komma här! Ja, man kan väl i fritiden få veta varför? Jag har inte gjort något! Ja, alla luffare ska in på förhör. Jag tar den. Nej, Kom här, kyla på henne. Här ligger man och sover oskyldigt som en brud. Och så kommer ni här bara Men gå på här nu. och drar upp en fisk i sömnen. Ja. Ja, sätt och behandla människor. Ta det lugnt, där får du handboja du. Du, ska du till stan? Ja, Får jag åka med? ja visst. Hej du. Hej. Vet du var länsman bor? Har du nog otalt med honom? Jodå, jag ska visa dig. Vad bra. Kungen kommer dit idag. Till länsman? Nej, till stan. För att inviga järnvägen. Den riktiga kungen?
Ja, såklart. Ser jag ut som två maskerade män, ja? Va? Nej. Det ska Håkan vara luffare i det här landet. Man får skulden för precis allting. Ta det lugnt nu, Oskar. Jag ville bara veta vad han gjorde i torsdags. Jag åt ärtor och fläsk. Var det allt? Ja, någon pannkaka fick jag inte. Nej, jag menar, var det allt han gjorde i torsdags? Hur Håkan ska jag komma ihåg det? Men jag minns i alla fall att jag inte klädde ut mig till två maskerade män och knyckte pengar. För jag har aldrig knyckt för 2 öres värde. Det kan länsman ta gift på. Ja, inte ta gift kanske, men länsman kan ju hoppa upp och sätta sig bort. Till exempel. Nåja, vi får väl släppa paradis, Oskar. För den här gången. Ja, för det är väl en förmildrande omständighet, som man säger. Att jag är oskyldig som en brud. Jaha, då får man tacka då för den här gången. Men förlåt! Min herre glömde sin hatt. Ser man på. Nu blir du slopen, va? Ja, min kompis. Ja, jag trodde du hade gett ut på luppen på egen hand, ja, när jag hamnade i kurran. Nej, så fisig är jag väl inte. Bra knäck. Ja, det kan behövas. Vad gjorde Oskar i torsdags? Dra åt fanden. Ja, nu har det kommit en prövning som det stod i lyckobrevet. Ja, nu är svälten nära. Stig iväg och sno några ägg då. Det är det ju bra på. Nu ska jag koka min kompis i 10 minuter. Åh. Här förstår du. Här blir det pengar för en luffare. För snällare kärring än fru Hedberg. Det finns det inte. Varför skola människor strida? Varför skall det gjutas blod? Varför skall så många lida? Blott för andras övermod. Här får ni från fru Hedberg. Hon är lite dålig idag. Tusen tack, 5 öre. Vad ska lilla fröken ta vägen då? Eftersom hon lämnar fru Hedberg ensam. Jag ska iväg och se på kungen. Men spelar ni? 5 öre, va? Jag brukar aldrig få mindre än 50 av fru Hedberg. Antagligen har pigan snott pengarna. Men vi spelar för 50 i alla fall. Vi får muntra upp gumman. Åh, gubben han sade till gumman sin. Vill du sätta en lapp ut i byxan min? Ut i ändan om, ut i ändan om. Allt ut i byxorna i ändan om. Har du hört den förskräckliga händelsen? Den är sann för den händer just nu. När kungen av nordliga Amerika blev skjuten, jag sköt mitt i tu. Tjola hopp, tjang, tjong, faderallala. Tjola hopp, tjang, tjong, faderej. När kungen av nordliga Amerika blev skjuten, jag sköt mitt i tu.
Titta, där är ju den lille grindpojken. Nu kan du väl ge honom en slant, Leander. Nu har vi ju pengar. Ja, minsann, nu har vi ju pengar. Hörru, kom hit. Du, kom. Jag ska säga att det lönar sig att vara hövlig och artig och öppna grinden åt bättre folk. Ska jag få hela den här? Tack så mycket. Då ska du lova mig att vara skötsam och ordentlig. Och hel och ren och ärlig. Så då kan vi komma och gå långt. Lika långt som han kanske. Kugge Rasmus den första. Ers Majestät, mina damer och herrar. Underdånigast Oskar! önskar vi Där är Gunnar och hela bunten från Västerhaga. till invigningen av ännu en länk i det stålband som knyter samman vårt land. Där stålhästen frustar fram, där frodas industri och jordbruk. Knäckande, den här också. Jag har varit på förhör hos länsman. Där knyts Jag med. mellan stad och land. Från fjäll till slätt. Från kust till kust. Du sa väl ingenting om att vi var i Sandön där torsdagskvällen? Jag sa väl något i förbigående. Jag var ju på bruket hela eftermiddagen så de såg mig ju. Jag kunde ju inte leka. De såg ju inte mig. Du sa väl inte att jag var där också? Ja, jag kanske nämnde någonting i förbigående. Vad jävlen vad du nämnde mycket då i förbigående. Vad ska jag göra? Tack ska du ha. Ännu mer betydelsefull. Rasmus, vi lämnar den här stan. Lusknäckan pratar för mycket. Du får sticka iväg och köpa mat. Gunnar! Hej då! Under sekler som svunnit. Ett fyrfaldigt leve för hans majestät konung Gustav V. Han leve! Bra! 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 Pigan såg dem, men hon såg ju inte när de gjorde det. Hon skulle iväg och titta på kongen. Oj, vilken tid man lever i. Det är som man kan bli rädd. Stackars fru Hedberg och hennes fina diamanthalsband. Vad är det egentligen som har hänt? Ja, men vet han inte det? Ja, men fru Hedberg, hon har ju blivit rånad. Ja, hon ligger medvetslös utav chocken. Ja, och diamanthalsbandet tog dem.
Och bevare mig väl. Det var en luffare och en liten pojke hade han med sig. Måndag gör jag ingenting. Tisdag ser jag mig omkring. Onsdag går jag kring och vankar. Torsdag sitter jag i tankar. Ja du, nu kommer prövningarna som du brukar säga. Nu får jag gömma mig hela livet. Men Oskar. Jo då. För Länsman vet att jag var i Sandö i torsdags. Han tror att det är en luffare. Med handklaver. Har skrämt livet för Hedberg. Och snott hennes fina diamanthalsband. Vaknar hon inte upp så är jag såld. Men Oskar, du är oskyldig som en brud. Ja visst. Paradisets luffare och Guds rätte gök. Men ändå så åker jag dit. Fredag gör jag som jag vill. Lördag stundar helgen till. Det drar ihop sig. Nu kan de leta så ögonen går i kors på dem. Här du Rasmus hittar de oss aldrig. Oskar, var alla människor tagit vägen som bodde där förr? De har väl farit till Amerika hela bunten skulle jag tro. Vill de inte bo här längre? Nej, det blev väl för fattigt och eländigt här uppe i skogen. Men en bra badsjö, det hade de. Så bra badplatser fick de nog inte i Amerika. De kunde bada i den klaraste sjön i hela Minnesota. Om de nu tvunget ville bada. Den klaraste sjön i Minnesota. Den skulle jag vilja se. Det var värst, vad fint. Här får man väl torka av klövarna innan man stiger på tror jag. Ja, det är nog bäst det. Ja. Vill herrn ha äterdusbolstret här eller någon annanstans? Lägg i köket i sängen. I köket i sängen bara. Hopp! Värst vad stiligt det blir. Still i säng du Rasmus! Oskar, tänk om du var min far. Vi bodde i ett hus tillsammans. Det vore grant det.
En luffare till far. Vore fint. Som fläsk, va? Ja, det förstås. Hjälp vad jag är mätt. Hur jag vänder mig och hur jag svänger mig, så glad att du har en trogen vän. Snart förgår dina ungdomsdagar, snart förgår dina ungdomsdagar. Aldrig komma det, nej, aldrig komma det, nej, aldrig komma det någon mer igen. Nej, min far, han är ingen luffare. Han har en handelsbord med korvar och karameller. Min far, han är rik. Annars är han som Oskar. Natt. Han breder det röda sidentäcket över mig. För mor är ju Minnesota. Hon badar i den klaraste sjön där borta. Och skriver brev hem. Jag kommer snart och har med mig mycket fint. Oskar, tänk om det spökar här. I så fall kommer Guds rättegök och häver dem i sjön. Men Oskar, hör du inte? Härligt med så här mycket pengar. Det lite sjunger i hela kroppen. Blindtarmen kröker sig. Ja, det är skönt med kos i. Nu ska vi inte ta hela klabbet och sticka. Nej. Vi ska ligga kvar på hotellet tills det hela blåst över. Oskyldiga som lamm. Lägg nu dit halsbandet. Äntligen börja leva som den gentleman man är. Champagne, rysk kaviar, fruntimmer. Du är inte klok. Jag för min del ska köpa ett litet hus i Tidaholm. Då vet man vad man har. I Tidaholm? Ja, då vet man vad man har. Nej, Hildingliv, han nöjer sig inte med små skitar. Det ska vara stora, hela skiten. Hjälp vad jag var rädd. Säga. Morgon går vi med hela klabbet till länsman, va? Titta! Fru Hedbergs halsband. Nej, det ska ske med list, sa kärringen. Knep löss med tårna. Nej, vi gömmer alltihop på ett säkert ställe. Så skriver vi brev till länsman och talar om var han kan hämta det. Nyplockade blommor. Ja, i en flaska. Ja, sockerlådor.
Nu då ser det ut som kung Salomo själv i all sin prakt. Ja, du ska ju vara riktigt vacker någon gång i ditt liv du också. Jag vill att du ska se ut som kung Salomo. Du behöver bli lite vackrare. Jodå, nyplockade blommor. Och sockerlådor. Vad är det för idiot? Det är väck. Ja, det är väck. Sök överallt. Man måste finnas kvar i huset. Leander, leta överallt! Var är du? Ja! Va? Leta på vinden! På vinden! Nå, luffar ungjäveln. På den. Han har halsbandet på sig. Få tag i ungen. Han kutar efter hjälp.
ligger och tar sig en tupplur där inne vid köksspisen. Var är den andra då? Hon håller sig inne i potatiskällaren. Kämparnas konung. Hit med eldvapnet. Behövde jag i sjön. Vad gör de då? Nej, det är bra. Vi är nog inga skjutare, du och jag. Kom. Jag orkar inte. Jag har sprungit flera mil. Lille pojk, hopp upp. Vi måste härifrån, förstår du. Ju fortare dess bättre. Ja, nog är det synd om luffarna som ska gå vägen fram. Och inte kommer de till himlen heller. Det där är allt Lillesara har fått om bakfoten. Hon tror att de sitter stilla här hela dagen och kommer till himlen bara för det. Nej, det kan allt slå fel det. Han får väl se hur det går. Du ska väl ha några droppar kaffe också. Och en smörgås. Men utan smör, det får du en annan gång. Ja, Lillesara är så snäll så hon kommer nog till himlen. Men nu är det länsman först. Lämna fram brevet genast. Det är bråttom som ögat. Ja, men jag vill inte tala med honom. Jag räcker fram brevet och så går jag. Annars börjar han regera om att jag ska flytta till fattigstugan. Ja, men lämna fram brevet så blir det bra. Ja, jag vill inte göra det. Men jag gör det ändå. En ska vara god mot de fattiga, säger prästen. Oskar är väl fattig? Som en lus. Du, vad skrev du till länsman? Att jag var oskyldig som en brud förstås. Och att de där fähundarna bor på hotellet inne i stan. Och så talar jag om vad jag har gömt pengarna och halsbandet. Var har du gömt dem? Hemligt ställe. Kämparnas konung, det är du det. Jag vill inte att du ska blandas in i onödan i det här eländet. Titta, Oskar! Titta! De är från Västerhaga hela bunten. Och där är Gunnar som springer i där. Gunnar, kom! Du måste prata med han, förstår du väl? Visst, det förstår jag. Han stannar här och vaktar kläderna. Mm. Det är någon som vill ha de här gamla palterna förstås. Gunnar! Gunnar! Rasmus! Fy far har varit tomt efter dig. Ja, jag har tänkt på dig varenda dag. Döken här. Jo, där är hon. Har du fått någon att vara hos? Ja, på sätt och vis. Men det är inte klart än. Jag vet inte hur det går riktigt. Jag har fått vara med om ett och annat, må du tro. Ja, här på Västerhaga är det sig likt. Vi sliter så vi blir blå. Alla barn kommer upp genast! Adjö, Rasmus. Tänk om vi aldrig mer ses i livet. Det måste vi ju. Aldrig haft någon annan vän. Jag sa genast! Raska på! Rasmus! Kom genast hit! Med dig har jag ett annat att tala om som verkligen inte är så roligt. Skynda på! Vissa!
Hämta Rasmus. Kom närmare. Din sax, ja. Jajamensan, den ska vi slipa, förstår du. Så det ska bli så vass. Du kan aldrig ana. Vem vill skåda in i framtiden? Vem vill veta vad ljuvlig lycka som väntar? Kom och köp på brev. Endast 10 öre. Endast 10 öre. Ja, livets stig kan vara krokig. Kan vara krokig. Livet kan också vara en hoppsan, ja. Men först kom vi uppe på vägen, rullar vägen. Kom och köp. Sen går vi ner på busken. Hoppsan sa, för hej vad det bor när det river, raspar. Kom och köp. Hej vad det bor när det river, raspar. Ta var pistolen. Pistolen? Skulle jag ha pistol, ja? Som är så skotträdd så jag flyger och gömmer mig när katta skjuter rygg. Va? Lillefara! Brevet! Till länsman! Brevet! Oskar! Jag vill tala med länsman! Hör ni inte vad jag säger? Han är på kalas, han har inte tid med dig nu. På kalas! Han är på kalas och här sitter jag! Oskyldig som en brud! Du ljuger! Du var på Sandö och du var hos fru Hedberg. Den här gången åker du dit. Sådana som du ska inte gå och lösa. Fårskalle skulle jag vilja säga, men det är det väl straff på också. Ja, det kan ni ju rattan på till. Ja, då får jag kalla det för Bergqvist då, men jag menar fårskalle. Det kan inte ni sätta dit mig för. Du, din ton passar inte här. Sätt in den på 2:an så får länsman lära veta hut imorgon. Vad ska vi göra med den där då? Ja, vi är rymt från Västerhaga. Vi får transportera tillbaka dem dit. Ja, jävla snåla bönder, va? En tralling och en blade fick jag. En tralling och en blade. Jag har inte fått någonting. Ingenting alls. Inte ett kopek. Var kommer du ifrån? Ser du vad jag ser? Nej. Pojkslyngel. Du måste luffan vara i närheten. Om du ser det här tecknet, då vet du att det betyder att här finns det mat. Och det här, det betyder att här finns det pengar. Men om du skulle få syn på ett sånt här tecken på någon dörr eller någon grindstolpe, vad betyder det? Arga hundar och våldsamma människor. Men du är ju läraktig som en liten räv. Arga hundar och våldsamma människor, de ska du ta dig akt för. Hörde Pilten? Vill du vara snäll och gå och hämta lite mera vatten? Du svänger dig så laga att du har en trogen vän. Hur du svänger dig och hur du vänder dig så laga att du har en trogen vän. Snart förgår dina ungdomsdagar. Snart förgår dina ungdomsdagar. Aldrig komma det, nej, aldrig komma det, nej, aldrig komma det någon mer igen. Var är luffan?
Oskar har länsman tagit. Han nog fast. Då kommer han att skylla på oss. Måste härifrån. Nu gäller det att ha is i magen. Svara kvickt nu. Hade Oskar pengarna på sig när polisen haffade honom? Nej, han har gömt dem på ett hemligt ställe, men jag vet inte var. Vad skulle du säga om vi fick ut Oskar ur fängelset åt dig, va? Det skulle vara snällt. Ja, vi är mycket snälla. Va? De vill ha pengarna, förstår du, Oskar. Du måste låta dem ta ut dig. Men man kan inte ge sig i lag med tjuvar, det förstår du väl, lille pojk. Men vi kunde gå på luffen. Jag har ingen att vara med. Rackars länsman som är på kalas hela tiden. Bergqvist! Andersson! Jag vill tala med länsman! Ta hit länsman! Har de varit dumma mot det? De får skylla sig själva. Länsman, alla sömniga poliser om jag rymmer. Förresten ingen som tror vad jag säger, så jag kan lika gärna sticka. Ta hit dem. Ja, det är för sent. Men jag har lämnat det. Ja, det är ingen idé längre. Det är för sent, lille Sara. Ja, alltså! Du trodde att Hilding Liv skulle låta lura som en skenad. Kranskalle! Var det? Ja, så pengarna är kvar här inne. Nej. Va? Ja. Vad hade de? Ja. Kläm fram med dem nu då. Jaha, fågelfisken och mitt emellan, va? Vad hade de? Jag vet inte. Jag tror jag har glömt bara. Tror jag har glömt vad de är. Skyll dig väl. Nej, skjut inte! Hopp, då får väl länsman också skylla sig själv då. Ja, då släpper vi pistolen. Jag protesterar! Ni får... Ja, det är faktiskt... Ja, det är luffaren här. Akta!
fatta manschetten. Ni ska sätta handbojor på mig. Nej! Ja, ni kan besvara er resten. Länsman, jag svär, jag är oskyldig som en brud. Ja. Oskar, har han några fler brev så kan jag lämna dem. Det är synd om den som är fattig och inte kan komma till himlen. Ja, jag är ledsen att jag någonsin har misstänkt Oskar, men jag är inte dummare än att jag inser mina misstag. Nej, nu kan jag också se, sa gubben. Ska du ha för ögonlocken? Ja, det är bra när det klarnar till sist. Ja, jag var hos fru Hedberg med halsbandet i morse. Hon talade om att hon var glad. Trevligt att hon är kry igen. Men nu är jag fri och kan gå vart jag vill. Ett ögonblick bara. Andersson, vi måste ordna med en transport av den här lille pojken ifrån Västerhaga. Låt dem inte ta mig, Oskar. Jag vill vara med dig. Sådana som du ska egentligen inte gå på luffen. Bara tills jag hittar någon som vill ha mig. Om det nu finns någon i hela världen som vill det. Grindar öppna på min livsväg. Jag har räknat dem. Ja, det finns många grindar på den här vägen. Hur vet du det? Har du gått här förr? Många gånger. Nu kommer Nilsson. I Stensättra. Det är en rik bolle det där, storfin hår. Du var med en artig grindpojk. Tack ska du ha. Och där har vi Oskar också. Jaså, han är på de här hållen igen. Det var på tiden. Ska ni följa med hem och få en bit mat? Ja, vad säger du, Rasmus? Ja, tack. Ja, hoppa upp då. Ja, han är nog den minste luffare som har suttit i mitt kök. Ändå har det suttit många här. Vill isen hämta svagbrickan? Stackars liten. Trivdes du inte på Västerhaga? Vill inte vara där. Nej, och nu är han ute och letar efter en far och en mor. Jaha. Ja, vi har ju så många gånger tänkt att skaffa oss ett fosterbarn. Men det har liksom aldrig blivit av. Nej, det har liksom inte blivit av med det. Vill ni förstå som flicka? Nej, vi hade nog tänkt oss en pojke. Vi har ju gården här och ingen som tar över. Och nu när vi inte får några egna barn. Ja, vi hade faktiskt tänkt oss en pojke. Lockigt hår. Ja, faktiskt med lockigt hår. Hur kunde du gissa det? När jag tänker efter så har jag liksom föreställt mig honom med lockigt hår. Förstår det. Men för all del, det skulle nog gå bra med en pojke med en annan sorts hår också. Det är väl för fara och inte håret det kommer an på. Om jag vore som ni så tog jag Rasmus, kämparnas konung, med rakt hår. Om han vill själv förstås. Vill du det, Rasmus? Ja, du kunde väl stanna hos oss ett par dagar så får vi se hur vi trivs med varandra. En fin gård det här, Rasmus. Här får du det bra. Ja. Men det finns ingen katt här, som det stod i lyckobrevet.
Nej, men man kan ju inte få allting här i livet, vet du. Nej, måste nog säga adjöss och farväl nu. Ligger på skullen en natt. Och så ger jag mig iväg tidigt imorgon bitti. Tack för att jag fick gå med dig på luffen, Oskar. Tack själv du. Jag tycker du är en trevlig liten en med rakt rufsigt hår. Godnatt, kämparnas konung. Godnatt. Ja, kom in. God morgon, Rasmus. Morgon. Har du sovit gott? Kom nu och sätt dig. Nu ska du äta riktigt duktigt. Här finns det korv och ägg och gröt och smörgås. Vad är det med dig då? Va? Jag vill hellre vara med Oskar. Jaså? Varför vill du hellre vara med honom då? Jag är mera van med Oskar. Jag vill hellre vara med honom. Var inte ledsen för det, du. Vi tar och far till Västerhaga och ser om vi kan hitta någon annan liten grabb. Ja, vet du. Ta Gunnar! Han är ju bäst. Han har rakt hår, men annars är han bra. Ta honom! Ja, vi får väl fara dit och ta oss en titt på honom då. Ja, gör det! Ta honom! Han är bra. Han är bäst. Rasmus! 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 Ja, Oskar han har nog gått, förstår jag. Men om du skyndar dig ner för backen så kanske du hinner ifatt honom. Ta ingen flicka med lakigt hår! Ta Gunnar! Han är bäst! Gunnar! Oskar! Oskar! Nu då? Vart är du på väg? Jag vill vara med dig, Oskar. Du måste låta mig få vara med dig. Så du tänker slänga bort en hel gård? Va? Med hästar och kor? Hela faderullan? Men Oskar, kan inte du vara min far då? Nej, du kan ju inte ha en luffare till far, inte. Jo, en sån som du. Du har ju sagt att du ville ha någon som var rik och vacker. Men jag tycker du är ganska vacker. Vacker som en brud. Och jag skiter i om inte du är rik.
Jag vill vara med dig, Oskar. Den tjocke lille Gusten. Han skulle bärga hö. Men Gusten tappar lusten. Och det förstår man ju. Du stackars barn som bärgar hö. Du är förfärligt lat och slö. Sa mor till lille Gusten. Som skulle bärga hö. Ja. Vet du vad jag tänkt på, Oskar? Nej, vadå? Att när man går på luffen som vi, då rår man om allting man ser. Ja. Då har du inte bytt bort det. Alltihop är hårt. Det är inte underligt att man vill ut och gå då. Men husen är väl inte våra? Ja, det kan vi inte ta någon hänsyn till. Något hus, det måste man ju ha. Ett sånt som det här till exempel. Jag tycker att vi bestämmer att det är vårt. Och så bestämmer jag att katten är min. Som lyckobrevet. Mm. Ska vi sjunga här? Nej, vi ska nog sjunga så lite som möjligt här. Just nu. Oskar, här får ju luffare både sova och äta. Mm, kanske. Martina. Martina. Lilla. Ja, så du kommer nu? Ja. Vem är det du har med dig? Ja, jag har liksom gått och fått barn på sista tiden. Ja. Men han är så liten så han märks nästan inte. Rasmus heter han. Rasmus. Hur har du haft det då medan jag var borta, Martina lilla? Ja, vad tror du? Titta där. Grin håller på att ramla av. Brunnslocket är sönder och det regnar in i kammaren, men annars är det bra. Är du mycket arg på mig, Martina lilla? Ja, det är jag. Vad jag är glad att se dig igen. Oskar! Martina Du är allt en riktig liten pallevant, du. Ja, kan du tänka dig en konstig pojke det här? Kan du tänka dig, han vill hellre ha en luffare till faren Nilsson i Stensättra. Vad är det med för det? Jag kom hastigt på det. Men det gör du med allt vad du företar dig. Skulle du vilja det? Stanna här hos oss. Vill Martina ha en med rakt hår då? En med rakt och rufsigt hår eller ingen alls. Det är vad vi alltid har sagt. Oskar och jag. Ja, när du inte är arg så är du som den ljuvaste ängel, Martina. Martina? Är de mina allihop? Ja. Ska inte du ha några då? Nej, jag ska bara ha dig. Vilken tur jag har haft. Det blev som lyckobrevet. Ja. Här ska huggas i. Grinden, brunnen, taket. Älskar du mig då, Martina? Ja, jag kunde väl tänka mig det. Stolve där. En riktig latoxe, det var nere.
Ja, men inte jämt. Ibland jobbar han nog rent och kristligt. Det har han sagt åtminstone. Sagt ja. Prata, det kan han. Ja, och hör bra gör han också. Älskar du mig, Martina, när jag lagar taket åt dig? Ja, men säg det då. Ja, det gör jag. Men jag ska be till Gud att han tar bort luffarblodet ur och häller dit lite torpablod istället. För det behöver du. Men de ska ju gå till rätt och gök. Då kan ju inte vara torpare hela tiden. Nej, han kan väl inte det. Nej, just det. Just det. Och ändå släpar han, sliter. För sin hustru och sin lille pojk. Svettigt där. Slitigt. Nej, man får ta det lite försiktigt i början. Vi får nog gå ner till sjön och svalka oss lite grann, Rasmus och jag. Kom nu, kämparnas Skåne. Svettigt, slitigt. Oj. Oskar, du ska till Stensätra imorgon och köra in hö. Sa inte Nilsson det? Ja, slita och släpa, det vet man nog. Men det är bara att ta en dag i taget. Men nästa vår då, Rasmus, då går vi allt en sväng igen, du och jag. Se på luffan som går här på vägen. Se på luffan, Guds lille fyr. Nog blir han trött ibland och då tänker han: varför söker jag äventyr? Varför måste jag vandra och vandra? Det finns så många klokare bestyr. Så varför ska jag då bara gå och gå? Jag kanske vandrar åt Hälse fyr. Jag vill vara fri som en fågel, fri som en fågel. Och då är det som något ropar: kom i mitt galna luffare blod. Jag vill vara fri som en fågel, fri som en fågel. Och då är det som något ropar: kom i mitt galna luffare blod. Se på luffan som går här på vägen. Se på luffan, Guds lille fyr. Så snart som det blir vår går han ut och går för att söka sig äventyr. Han går så långt som vägarna räcker. Han har en oro och längtan i sitt blod. Och när som solen skin då får valet in. Det är det som ger honom hans mod. Han vill vara fri som en fågel, fri som en fågel. Och då är det som något ropar: kom i hans galna luffare blod. Han vill vara fri som en fågel, fri som en fågel. Och då är det som något ropar: kom i hans galna luffare blod.